Aktiesnack med Affärsvärlden är tillbaka. Denna gång gästas jag av Madeleine Lundberg och det blir skönhetsprodukter och e-handel för hela slanten. Vi pratar ett danskt, två svenska bolag och det blir två köp och en avvakta. Och vilka de blir, ja, det får du reda på om du hänger med hela vägen till slutet. Och vet du vad? Dela gärna i kommentarsfältet om du vill att vi analyserar några av dina bolag framöver, så får vi se om vi kan plocka upp dem. Nu tycker jag att vi kör igång. Vi kickar igång med första bolaget. Det är danska skönhetsåterförsäljaren. Mattas. eller Matas, hur den nu uttalas. Men mm. vad sysslar de med, Madde? Eh, ja, men de är som du säger en återförsäljare av skönhetsprodukter, kosmetika och alltså hårvård. Eh, och li mest lika konkurrenten i Sverige är väl eh, Kicks. Ja. Ja. Och Kicks som i liksom, fysiska butiker då? Exakt. Eller jag tänker mer, är det en e-handel också, eller var ungefär så är omsättningen e-handel e fysiska butik? Ja, de har ju haft ja. historiskt mest eh, fysisk butik. Eh, men nu det senaste året under coronaåret så har liksom den här e-handeln eh, e exploderat. Jag tror att de har en fjärdedel e-handel eh, e idag. Den har växt med 100 procent eh, 2020. Ja. Va? Ja. Och, jag men, inte minst syns ju det i aktiekursen. Det mm. känns som att den har lossnat någonstans. Mm. Eh, men ni landar ändå hos Affärsvärlden i ett köpråd efter den här kursuppgången. Vad är det som eh, gör att ni tror att det finns lite mer att hämta? Exakt. Den är ju fortfarande ganska lågt värderad. Särskilt om man ser till eh, svenska konkurrenten, eller sektorkollegan eh, Lyko som har betydligt högre andel e-handel. Eh, e eh, så vi tänker väl att om den skulle kunna få eller får öka sin e-handel så kanske eh, värderingen också kommer upp en bit. Ja, Och för jag menar era estimat här nu omsättningsmässigt eh, växer med ungefär 3 de eh, kommande tre åren. Det är ju ganska så eh, modesta antaganden. Mm. Eh, det är hår, hård konkurrens, mm. ganska låga marginaler på den här. Mm. Men det är ett starkt varumärke ändå i Danmark. Absolut och de här 3 är ju i vårt huvudscenario då. Det finns ju ett optimistiskt scenario där de skulle kunna växa med mycket betydligt mer om de ökar den här e-handeln eh, eh, e då tror jag. Eh, vi, deras mål, omsättningsmål för 20 eh, för de har brutet räkenskapsår så det är 25-26 då. Just det. Eh, är en omsättning på 5 miljarder eh, danska Eh, kronor. Ja. Eh, och eh, det tror inte jag alls är särskilt omöjligt. Och, men det har vi ändå räknat med i ett optimistiskt eh, scenario där uppsidan blir betydligt större. Då. Ah, okay. mm. Ja, för i det här huvudscenariot så är det ungefär 4,5 miljarder vi landar. Där, mm. där. Mm. Exakt. Eh, vad tror vi om marginalförbättring då? Det, ni har skissat in på en viss marginalförbättring här. Eh, marginal från idag 9,1 till ungefär 11,5. Exakt. Eh... Och det är drivet av e handen tänker jag. Precis. Och i takt med också, vi ser att den här skönhetsmarknaden den växer ju i sig ganska mycket och att... Vad heter det? Varukorgen, alltså vad en kund köper för, ökar också ganska mycket vilket ju skulle kunna ge utslag i marginalerna. Dessutom så investerar de en hel del i... i heter lager och liksom lagerhantering så det kanske man skulle kunna få någon eh, marginaleffekt där. Ja, precis. Ja, I effektiviseringen av hur de håller och, och, och skeppar? Ja. Är, är de primärt danska? Är de verksamma på danska marknaden och inte så mycket internationellt? Nej, det finns ju också en, en möjlighet att de växer eh, på tillväxtsidan då, alltså växer eh, ut expanderar ut. ut i världen lite. Och sen inte minst då, det är danskt bolag, bara verksamma på danska marknaden. Ja, alltså det är, det är många, kanske svenska investerare, som inte har fått upp ögonen. Exakt, och det är det vi har sett lite här nu på slutet, att eh, det är en del som, som har tagit sig till den här aktien. Okay. Uh, ja, även i Sverige. Ah, spännande. Mm. Du Madde, jag tänker att vi ska också kika lite på Lyko. Mm. Men du med Lyko är lite på samma tema. Ja, absolut. E-handel för skönhetsprodukter. Ja, mycket dyrare dock kan man ja. konstatera. Här ser vi ju p tal närmare 50 på mm. estimaten då för 2021. Mm. Och vi, vi noterar ju också att kursgrafen har ju varit ganska mycket ordentligare i Lyko. Ja. Mycket drivet av att covidåret blev ju ett e-handelsår. Mm. Man gick inte till butiker utan man har beställt online. Mm. Vad tänker ni då? Är det här beständigt? Eller... Ja, alltså Lyko har också en väldigt stor... En bra marknadsposition, helt enkelt. och De har verkligen befäst den nu de senaste åren. Och De är ju väldigt stora, särskilt då i Sverige och i Norden. Nu ska de då expandera, expandera ut i Europa vilket säkert kan bli en, en väldigt bra liksom, möjlighet. eller Det är en bra möjlighet för dem. Men Samtidigt finns det ju massa risker och värderingen är ju väldigt hög som vi ser. Ja. Ja. Och vi noterar ju här att rörelsemarginalen är ungefär den hälften av vad Mattas har, mm. ungefär 5 givet mm. det innevarande års estimat. Mm. Vad är det som gör att eh, marginalen är lite sämre på, på Lyko? Är det liksom tuffare på e-handelssidan? Ja, exakt. Och de är ju ett betydligt eh, nyare bolag och liksom ett tillväxtbolag. De satsar mycket på tillväxt eh, så att det är klart det. är tynger på marginalerna, även om vi räknar med en liten marginalförsäkring här också. Då. Ja, ja. Mm. Vad är det som eh, kommer att driva Lyko framöver? Är det den internationella expansionen? Är man, är man liksom stora nog i Norden redan eller finns det även mer inhemsk tillväxt här? Jag tror att det finns mer att hämta i de och särskilt nordiska grannländerna. Då, då till exempel skulle de ju kunna hinna för Mattas på den här expansionen i, i Danmark eller ja, Finland och allt möjligt. Eh, det är ju en större risk att gå på export längre ner i Europa och liksom, Tyskland är ju som alltid en väldigt stor möjlighet. Men ja, det finns ju också väldigt mycket konkurrens och det är en väldigt... Den här skönhetsmarknaden då är en väldigt vad ska man säga, ja, men konkurrensutsatt sektor. Där det är många spelare som vill åt den här marknaden. Och Vi har till exempel sett att det är väldigt många eh, klädaktörer, alltså Zalando och Boozt som går in på kosmetika, skönhets... Eh, eh, vilket eh, skulle ju kunna... Försämra eh, även för de här. För, för jag tänker så här. Hur mycket egna varumärken? Det har man ju nästan ingenting i dagsläget. Eh, finns det såna planer? Hintar man om det? Ja, alltså särskilt tänk, eh, så hintar de väl lite om att de vill ta in lite mer produktion in-house. Eh, kanske inte just under sitt eget eller ett eget... Eh, men att man köper ju upp en del eh, bolag, till exempel Makeup Store som ju dock gick i konkurs eh, tidigare. Så om man, om man skulle kunna liksom, hetta upp sådana varumärken så är ju det en... viss marginalförbättring. Så... Ja. Men här i, i, era, i ert huvudscenario då ser ni ändå en ganska stark tillväxt. Mm. En viss marginal förbättring ah. men ändå, det räcker inte för att hämta hem det på de här kursnivåerna. Nej, och som du säger, vi har räknat med en ganska stark tillväxt. Um, men uh, nej, även när vi tar sådana antaganden och liksom, uh, räknar med en, en bra värdering, i sale som vi använt här uh, så, så kan det vi inte... rätt dyrt. Ja. Vad, vad är ett liksom optimistiskt scenario? Om man är lite uh, optimistiskt lagd då, vad, vad är det som skulle kunna göra att det ändå finns någon avkastning här? Ja, men då skulle ju liksom en, en expansion i Europa lyckas. Det finns ju också, eh, kanske inte så sannolikt men, sannolikt, men eh, vi har sett en del strukturaffärer där till exempel Sephora, alltså LVMH LVMH-ägda eh, kosmetikaföretaget eh, Eh, som ju främst har eh, fysiska butiker, köpte upp en brittisk e-handlare som heter Feel Unique ah, okay. eh, för en väldigt hög värdering. Man tänker att det skulle kunna komma ett bud. Eh, ja, det är ett väldigt optimistiskt ja. scenario. Men, ja. Mm. För, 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 hur ser konkurrensen ut annars i Norden? Är Lyko en av de större aktörerna på mm. just liksom, skönhetsprodukter? Ja, och det kan man säga. För man var ju så rädd för Amazon och liksom hela det äh, grejen. Men det, det, det verkar ändå som att de renodlade skönhetsaktörerna är äh, och för, förblir liksom störst. Ja. Äh, jag tänker nu på Zalando och Boost. Liksom. Äh, jag tror att de kommer behöva förvärva sig till Tillväxt. Det är lite svårt att ta sig in ja. på den marknaden. för det är ofta är att så man, man vet exakt vad man vill ha för produkt. Det är inte så att man liksom, eh, skrollar runt. runt och hittar ett schampo man vill ha. utan Man vet vilket schampo man vill ha. Eh, och, det, ja, och om man nu ändå vet det, går man inte då på pris? Är inte det pris som är avgörande? Det är det som man liksom slakta marginalen en del. Ja, Eller Vilket mervärde eh... kan man erbjuda till kunderna? Ja, men precis. Alltså, de har ju väldigt mycket kampanjdrivna... Eller de har väldigt mycket kampanj och liksom går, konkurrerar på pris, helt enkelt. Det gör de ju. Men sen vet vi också att konsumenter lägger allt mer pengar på skönhet. Alltså, som vi pratade om, den här varukorgen som... Den blir större. Äh, det är både schampo, smink, hudvård och hårvård. Eh, vad, är det, vad är det pessimistiska scenariot om vi tar både Lyko och Matas då? Vad är det, eh, ser vi någon liksom trend till att vi kommer att återgå till mer fysisk handel? Ser vi någon form av risk att den här varukorgen blir mindre? Alltså snarare, det är väl till Lykos fördel då att vi tror eller jag tror att liksom, eh, kosmetika och skönhetshandel på nätet kommer ju växa. Eh, har redan börjat växa väldigt mycket, men jag tror att det är 10 i, i Norden om året man räknar med. Ah, okay. eh, och... Så Matas har ju en tillväxtpotential där. I Lykos fall är ju nackdelen väldigt mycket den höga värderingen. Och om vi skulle liksom... Förväntningarna är bara helt enkelt för högt ställda. Mm. Om det skulle normaliseras så finns det ju en väldigt hög höjd att falla ifrån. Just det. Mm. Intressant om Lyko. Jag tänker att vi ska kika lite på Björn Borg också. Mm. Vi avslutar med ytterligare en e-handlare. Björn Borg, ganska känt varumärke här i Sverige. Inte så mycket skönhetsprodukter utan mer sportkläder, underkläder. Exakt. Men även där ser framtidsutsikterna ganska ljusa ut. Ja, de, Björn Borg då, har ju genomgått den här förändringen de senaste åren. För, vi, eller ja, för mig är de, har de länge varit underklädesmärke och liksom, ja, störst på härdunderkläder egentligen. Då. Men nu har de ju gjort den här transform transformationen mot ett Mer sport, ett sportutbud med mer sportkläder helt enkelt. Och vilket har varit helt trendmässigt rätt. Ja, verkligen. Alltså sportkläder och modemässiga sportkläder har ju exploderat. Ja. Och där är ju Björn Borg en av de starkare varumärkena. Ja, eh, och vi gillar ju i grunden den här eh, affärsmodellen som Björn Borg har att har fokuserar på det som de ser strategiskt rätt, till exempel sportkläder eh, och eh, underkläder. Och Sen licensierar de ut eh, de, eh, sitt varumärke till andra eh, ah. aktörer liksom, som licenstagare. Man ska säga. Ja. Så de bedriver inte så mycket egen e-handel, utan de har ju vissa butiker med mera. Men det är franchise i princip? Ja, ah, och det, det är, faktiskt det nu när du säger egen e-handel så har de ju ökat den andelen väldigt mycket. Ah. Jag tror att det är 20 de växer där nu det första halvåret i år. Eh, så att eh, det, är ju, det är ju där vi också ser en stor potential då i Björn när vi utför det här då. Men, men Okej, okay, så att det är en kombination av egen e-handel men att man också licensierar ut eh, mm. och, varumärket så att säga, till andra producenter? Ja, exakt. Ah. Och då är det framför allt glasögon och väskor som kanske ah. inte är så... Stora liksom för, för kund, eller produktgrupper, helt enkelt, för Björn Just det. Ja. Men, men det ger ändå ytterligare lite på ja. marginalen. Så. Exakt. Eller, ja. men, men tillväxtscenariot här, det är ändå 5 som ni skissar. Ja. Det är inte galet, starka tillväxtsiffror men det räcker för att räkna hem det på den här värderingen. Ja, absolut. Och värderingen är ju heller inte så hög som vi använder oss av i i vårt huvudscenario här. Och det är ett ev-ebit på 14 gånger. Ja. Eh, så eh, är det ser ju klart... Eh, det, det är ju inte så huvudlöst. Liksom. Nej. Nej. Men å andra sidan, är det den tillväxten så är det, ska det kanske inte vara så hög multipel heller. Eh, det är väl då... Jag, jag kan tänka mer ett optimistiska scenario skissar vi på att tillväxten kan vara lite högre och därmed också en viss multipeluppvärdering kan ja. vara motiverat. Och framför allt ska man ju tänka på, i Björn Borgs case är det ju liksom, äh, att äh, det är ju, äh, äh, liksom värderingsmultipeln reflekterar ju också ganska mycket varumärkets styrka. Mm. Äh, om vi ser till exempel i USA så finns det ju sportmärken som till exempel Lululemon som är 50 gånger ebit. Okay. Äh, så, så... Men det har ju exploderat. Det känns ja. som att den har ju blivit jättestor. Ja. Ja, men man skulle kunna kanske tänka sig att Björnborg Björn Borg även som styrkan i varumärket borde motivera en viss multipel. Absolut. Ja. Det tror jag säkert. Mm. Sen har ju Björn Borg varit länge eh, liksom kända aktien då för sin avkastning. Även mm. den skissar ni på att den bibehålls mm. så går upp en del. Mm. Utdelningen på ungefär två kronor per år. Mm. Och Det tycker vi inte heller är så helt galet antaget. Men, eh, ja. ja... Det är ju fint. Vad är liksom riskerna i det här? Då? Det är som alltid konkurrensen. Ja, och som vi sa, varumärket. Att, eh, kanske att den här sportsatsningen då inte går hem som den eh, är tänkt att göra och att liksom, de tappar momentum i just den eh, tillväxten. Ja. Eh, sen finns det ju risker. Jag menar, nu har vi sett eh, olika produktions och leveransstörningar. De har produktion i Kina. Eh, och det det finns en betydande risk att något strular där. Det finns valutarisk med dollarn, ifall den skulle stärkas. Så ja, det är ju inte ett helt riskfritt case. Och den har ju kommit upp en del. Som sagt. Aktien. Just som Var är försäljningen någonstans primärt? Den är ganska global, eller? eller är det mycket Norden? Ja, det är i Norden. Ja, det är i Norden i Norden. Ja, ju... Men det finns även en viss försäljning i USA. Varumärket är väl ändå relativt stort? Ja. Jag har inte helt koll på den, men den absolut största eh, försäljningen är i Sverige och Norden. Scenariot innevarande år är ungefär 770 miljoner. Det mm. är ju ett, något mindre än de andra mm. två bolagen. Absolut. Det ska man också ha med sig. Så en liten, nischad aktör. Eh, caset är att man har varit duktiga på att hitta just den här sportsegmentet och nischa in sig där mm. och fortsätta tillväxten. Absolut. Intressant, Madde. Stort tack för de här. Två stycken köpråd och ett avvakta. Tack så mycket för att du kom hit. Mm, tack själv.